Det var 2014 då var jag satt i kontakt med Zappa då. Och han var intresserad av det jag höll på med, och jag var jätteintresserad av det han höll på med. Han höll på med författning, vilket jag tyckte var skithäftigt. Vi träffades ju och han tyckte att det som finns på marknaden var inte riktigt det han tyckte då. Och han är ju väldigt duktig forspaddare, en av Europas absolut bästa och pionjär inom det. Så han hade mycket bra idéer, jag hade idéer, och då började vi jobba tillsammans. Och då gjorde vi den första Zappa-brädan. Första gången jag träffade Zappa var 2015. Och då åkte jag ner till Venta del Moro och träffade honom där. De hade en soptävling som de paddlade i fjol. Nej, men sen, det är en tjusning med att man paddlar först. Det är för att du åker ju framåt av dig själv också. Du inte paddlar så himla hårt, utan man jobbar ju mest med att hålla balansen, titta på forsen, läsa forsen och försöka navigera den. Fokus handlar ju mest på det. Och sen paddlingen, den är ju mer till för att styra och framförallt hålla balansen. Så till forspaddlingen har man ju paddlingsteknik där man i princip aldrig släpper. Och du har alltid kontakt med vattnet. Så att du har ett ben, två ben och så har du paddling. Så att de tre du måste ha alltid kontakt hela tiden. Annars faller man. Det är ju en annan upplevelse. Man svävar fram i naturen liksom. Och plus att du måste navigera och överkomma problemen. Och ganska snabb också när du gör det. Ja, men det som skiljer forspaddlingsbrädor mot vanliga brädor, det är ju framförallt att de är väldigt breda. Det är nummer ett. De är bredare, mycket bredare än normala brädor egentligen. Sen har de släng, de har inte varit för många heller. Sen efter det så är det att de har väldigt mycket handtag, därför man trillar av väldigt mycket. Man har inte par. Sen har de en kicktail, har de ofta, och det är för att man ska kunna känna med bakfoten vart man är någonstans på brädan. Det är det enda syftet egentligen den har, förutom att man kan göra en så kallad pilåsväng. Det är när man trycker upp nosen och sen så kan man svänga väldigt fort. Sen är det väl egentligen fenuppsättning. Där använder man ju bara gummifenor egentligen som går väldigt grunt. För man vill inte att fenan ska haka in och stenar och sådär. För då åker man ju på trynet direkt i vattnet. De är fasta och de är sluttåliga. Det är väl egentligen summerar ju ganska bra vad en forskbräda är. Det är tålighet. Så de ska vara otroligt sluttåliga. Att de går hårt i en fors. Och får absolut inte punkteras eller på annat sätt. Så det är ett väldigt bra sätt att man gör forsbrädor och då kan man testa sina konstruktioner på ett väldigt bra sätt och se om de funkar eller inte. Funkar de jättebra, ja, då bygger alla andra brädor på samma sätt. Och det är så Black Hat Board jobbar.